Kanadensisk skarvaren där till Ishizaki. Ishizaki kommer in. Och vi sa ju, han har väl inte så bra vänsterfot. Den här gången dög den. Ja, han gör det så bra. Har ju alternativ att passa Blomberg, men väljer att skjuta. Och Lange i målet går ner tidigt för att göra sig bred, antar jag. Men släpper då luckan där uppe. Det är ett bra avslut, riktigt bra. Det är väldigt mycket yta för Ishizaki och slår den där bollen. Ishizaki gör det där bra igen. Ishizaki har varit bra hittills i matchen. Blomberg in mot Isak. Oh. Så tar emot bollen och tar emot! Oj, oj, oj! Mål! Vilket mål! Mål i toppklass av Alexander Isak! Wow! Nebojša Novaković bugar sig inför det där agerandet ifrån 17-åringen som smaskar in det sjunde målet för säsongen. Vad är det för en talang? Det är helt otroligt. Han skapar en ny situation med den här touchen. Första touchen, han vet precis vad han ska göra när bollen är på väg mot honom. Sätter den på en liten yta fram. Titta, han bara viker insidan av foten och tar emot den med känsla där. Och sen snabbt distinkt avslut, Lange och hinner inte reagera. Så har man ju det i baktanke också säkert och extra noga. Titta på Sauli Väisänen. För Ofori, har han skottläge? Bra. Ebenezer Ofori, 3-0 AIK. Efter det att Sauli Väisänen visat upp bländande teknik. Ja, han gör det bra. Lägger upp till vänsterfoten också. Det här är ett riktigt bra avslut. Han kommer från högersidan. Hela laget, hela alla Norrköping förflyttar sig. Lange förflyttar sig åt höger också. Och då är det väldigt svårt att komma tillbaka och nå ända ut till stolpen när den är precis vid stolpen. Ett litet klassavslut. Ett yta på kanterna. AIK här belönar varandra med passningar. Och det där är från Lubasi! Det är otroligt snyggt! Han vänder ut och in på Norrköpings försvaret. Så det blir soprent för 4-0. Ja, det är riktigt fint. Först bra mottagning, vändning av Isak, men den där, den överraskar alla. Man förväntar sig inte direkt, han ska bara vända med bollen, men Koi fint. Oh. Full kontroll och så yttersidan direkt in, det är jättevackert. Ja. Egen fart, Sundgren. Blomberg. Och här! Ja, det är så elegant! Volleyavslut, Alexander Isak. Och 5-0 AIK! 5-0! 5-0! Ja, det är uppvisning. Det är vändning från en sida till den annan och sen tillbaka igen. Man öppnar hela spelet, tvingar Norrköping flytta över. Titta här, Linus Wahlqvist väljer okej, och vem ska markera? Han går på marken, släpper då Isak som smyger, precis som han gjorde i derbyt mot Djurgården, smyger bakåt. Kommer ur matcherna mot Helsingborg och Häcken med 6 poäng. Så kommer AIK med ett 16 mål. Eromarka! Jo, det var just det. Hans egenskap är att han gör mål. Afane, den ena inhopparen, med skottet. Langer håller inte bollen och så är det ju lika väl att Markkanen petar in den där. Den är nog på väg. Stolpe ut. Och Markkanen hjälper bollen in i mål för 6-0.